För att ingen i den svenska regeringen, eller någon myndighet heller för den delen, har en aning om någonting. De bara lallar runt med fina titlar och höga löner, men vet inget och gör ingenting. Men det värsta med den här intervjun är faktiskt inte hennes arroganta svar eller kassa engelska. För intervjun avslöjar två mycket kritiska och viktiga saker när det gäller Sverige. Nummer 1. Svenska journalister gör inte sitt jobb. Svenska journalister har blivit maktens redskap. Maktens megafoner som villigt, utan en enda kritisk tanke sprider politikernas ord helt ofiltrerat. SVT är ju själva inne på det spåret när de frågar Ann Linde om intervjuaren gick för hårt fram alla som har sett den här intervjun med Ann Linde kan intyga att det var inga tuffa frågor. Det var he faktiskt helt självklara frågor i sammanhanget. Och vad skulle man annars ha ställt för frågor, menar SVT då? Skulle man ha frågat hur vädret är i Stockholm? Nej, att SVT ens frågar Ann Linde om det var för tuffa frågor bevisar ju att svenska journalister inte är något annat än en propagandamaskin för politikerna. Ja, och då ska vi påpeka naturligtvis politiker med rätt värdegrund som det så fint heter. För vi ska inte glömma när SVT tog sig tiden att i direktsänd tv tydliggöra att de tog avstånd från Jimmy Åkessons uttalande. Det här det är skattefinansierade opartiska SVT. Sen får vi inte heller glömma att häromdagen rättade SVT in sig i ledet och lydde Socialdemokraternas Morgan Johansson när Morgan dikterade villkoren för att ställa upp i SVT. Bland annat att han inte skulle behöva debattera mot moderaten. Och SVT stod med mössan i hand och accepterade det. Opartiskt media. My ass! Och nummer två som den här intervjun avslöjar är att Sverige har aldrig haft någon coronastrategi eller ens en plan. Anders Tegnell har så kallat killgissat sedan dag ett.